Hallå, hallå igen! Vi hoppar direkt in. Hallå, hallå. Vi hoppar in i TDM VM. Det är vi kvar i samma lobby som senast. Nu ska vi se. Jag tror nästan jag har fått... Tror du jag har fått 37 kill med farmasen? Nej, jag tror... Dumt att inte kolla det innan nu, men... Vi kör med... Vi kör Like a Boss. Med AUG med... Suppressor. Och Scavenger. Lite dumt när man... Alltså, Scavenger Pro är jävligt bra, för då får du ha så mycket skott från början. Nu ska vi se. Är han fuskaren i vårt lag? Jajamän. Oh, hej. Oh, shit. Han dog. Vi ser om vi kan komma runt dem här. Jag tror de är uppe vid sin span fortfarande. Nej, de är på vänster sida. Ja, alltså. Ah, nu ser jag det. Jag springer dit. En. Titta, de är uppe. Tag. Åh, han är min. Åh, shit, jag dog nästan. Han fick jag assist på. Shit, de spanar bakom. Se om jag kan ta. Det är bara en. Fick vi en. En här uppe. Han fick en, tror jag. Eller var är han? Han är där. Fick vi en? Där var en. Oh no! Han fick mig med sniper! Oh my god! En svensk med ghost och sniper. Nu blir man ju generad. Shit. Jag kan ta den som var där. Men, oh fan, vad hit för Marks. Ja, men lol, Jakob, han är uppe i mitten, han med sniper ghost. Där, ja. Den passade fint. Sådär, ja. Shit. Fan. Jag är på väg mot den. Hoho. Åh nej! Vad händer? Kolla denna! Jävla lagge, vad fan det är. Åh shit alltså. Ja, 7500 poäng. För någonting, jag vet inte. De är inomhus där, va? Jag vet inte var de tar vägen. Jag är någon ifrån Blackburn nu. En eller två, tror jag. Ska se. De är... Ja, och C är de på också. Är din shopper slut, eller? Ja, men jag var en ifrån Blackburn, så kommer han. Vi ska kolla på den här. Oj, vilket sikte. Ja. Vi körde du Cobra Blackbird? Nej, Cobra Napalm. Varför inte shoppen ifrån då? Det var inte min shoppen.
Nej, jag trodde det var din Choppy. Fan. Nej, det var hans. Ja, men lol. Laughing out loud. Ja, här finns sista. Och boom. Ja, 2000 poäng. 18-4. Vi ska se. Och level 29. Vi börjar komma närmare oss nu. Nej, inte halvvägs. Riktigt. Ja, det är halvvägs. TM, eller PM 63. Nej, jag tror. Ingen höjdare. Nej, ingen höjdare. Ha Nuketown igen. Ja, då vet ni vad som väntar nästa gång. Ja, det var. Hej.